Redo för en lång vlogg. Välkomna till en ny video. Nu är klockan 2:30. Och jag har inte fått ni såg så bra med ändå. Ja. Och jag har precis varit och gymmat. Och nu ska jag hoppa in i duschen. För att jag gick hem från gymmet så jag blev helt kallsvettig. Sen vid klockan 5 så kommer min kompis Alexa hit. Och sen klockan 6 så kommer alla mina kompisar hit typ. Jag sitter förresten i mitt badrum nu. Ser ut så här. Ja, och fy fan vad ful det är. Nu ska jag gå in i duschen. Så kom, eller jag ska ha tjejmiddag, det är det. Det är nyår förresten. Och sen ska vi iväg till en tjej som heter Alva. Och ha lite kul. Det blir jättebra. Nu får jag göra med på mitt nyår. Fan vad kul, nu. Det var länge sedan jag vloggade. Men nu kör vi. Så. Nu är du på. Den kommer typ såhär stanna efter typ 30 sekunder. Hej allihopa, nu är jag här med Alexa. Hello. Vi ska sminka oss. Ja. Eller hur? Fick du locka håret? Ja. Det har du ju. Ja. Så här är strumpfixer. Jaha. Nu gick sönder. Nu ska jag locka mitt hår. Nej, hej Maria! Hej! Wow! Fantastiskt. Alltså, jag råkade precis ta massa bilder. Jag råkade precis ta foton när jag skulle lägga och filma. Så att, ja, men nu, jag är ju lite förkyld. Men nu ska jag locka mitt hår. Vad ska du göra? Jag ska sminka mig. Jag ska inte vara med det här, okej? Det var med det, okej? Okay? Okej. Okay. Ja. Vi börjar med den här, primen. Från NYX. När kommer alla? Eller från, jag vet inte, men typ en timme, kanske? Skönt. Ja. Jag ska vara hemsk här. Jag menar inte så. Mm. Nu. Den här locken då? Jag kollar den här locken. Men du får borsta ut det sen. Jävlar. Det är kul. Det är så sant. Oj, fuck. Fan, jag hatar mitt liv. Jag säger det i varenda jävla video. Okej. Hon gör inte det egentligen. Nej. Jag älskar mitt liv. Ja, ikväll så ska vi äta fläskfilé. Lyxmiddag. Med, jag tänkte säga oxfilé, men skitsamma, ja. Med potatiskroketter. Och lite sås och lite efterrätt. Först är det ju fördrink och sånt där, ja. Lite förrätt och sånt. Och då har du förrätt? Ja, men jag typ så här. Jävlar galing. Träffar henne på gymmet idag. Ja. Ja. Vart gymmar du egentligen? Frisk och svettis. Okej. Okay. Get ready with us. Du ser ut som en sån här pärla. Alltså så här, nej, prinsessa. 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 Ja. Alltså hur fan vad det ser ut. Ska vi rabbla upp några frågor eller? Mm. Redo för en lång vlogg. Det här är långt. Okej, okay, kolla om de har några frågor. Ja. Så kan vi ha lite en get ready with me och Q&A. Woo! Woo! Ja, sen så kommer vi göra ordning maten själva med tjejerna.
Så att... Ja, ska vi göra när de är här? Ja, eller vi kan ju börja själva. Men ja. Sen, så när så vi då... vet, så vi kommer filma det också. Vi kan ju inte dra så sent till Alva heller. Nej. För det är liksom, vi ska ju festa lite. Men klockan är 17:30. Borde vi höja ljusstyrkan? Alltså, vad fan. Ingen fokus. Stil. Ja då. Nu är ju frågan. Ska jag göra det här eller de här? Min mamma tyckte de här. Nu är Alexander Nocco. Vilken smak? Cassis. Wow. Det är väl din favorit? Ja. Vet du? Nej. Obstig. Nej. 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 Jag skojar. Han kollar ändå inte på det. Jo, det gör han. Nej, det gör han inte. Jo. Nu håller vi på att sminka klart oss här. Vi tänkte svara på lite frågor. För att vi har frågat er om ni lite, vill ha lite frågor. Så att... Kan jag få min telefon? Mm. Panik, panik. Tack. Okej. Okay. Okej, vänta förresten. Jag ska presentera här. Lollo och Thea. Vill du en kamp? Okej. Ska jag läsa? Ja. Okej. Vad har ni för mål under det kommande året? Gott nytt år. Ska du börja eller? Ser man mig? Nej, det är det. Nej, det gör man inte. Ska du börja eller? Mm, vad har jag för mål? Jag vet inte vad jag har för mål. Inte? Nej. Kommer vi till EM och VM i diskodans? Ja, jag har typ, alltså... Det låter hela klyschigt med typ såhär, inte tänka på vad tycker du. Men det tycker jag du också, alltså så här, du också borde ha små, typ inte, alltså man borde bara skita i vad alla tycker du. Ja, när du gör det då. Ja. Men typ såhär, fortsätta som du går i skolan, för just nu går det fram bra. Ja, gör det. Ja, du gör det, jag gör det. Okej, nästa fråga. Hur länge har du aldrig varit tillsammans, Ina? Vi har varit tillsammans. Får man med dig? Ja, typ. Nästa fråga. Vilket gymnasium går ni på och vad tycker ni? Thanks. Ina, hur länge har du arbetat på? Vi började väl snacka typ så här, jul, augusti, juli. Fokus. Gud vad ni blev tillsammans fort och bra ändå. Va? Okej. Okay. Det tog 7 månader för mig, Kalle. Okej, okay, jag går på Anna Kittlock. Jag går Jensen gymnasium norra. Nu kommer alla andra, men jag tycker det är jättebra. Jag går samma psykologi. Fan. Tycker det är att mitt gymnasium är så bra. Ja. Hej! Gud vad fin du är. Ja, men vill du säga hej? Vi är ju bloggare alltså. Okej, jävlar. Vet du, vi upptäckte att vi uppskattar såna här vloggar jättemycket. Jättemycket. Vi satt igår och kollade och bara. Jag bara, jag kände inte ens den där. Vänta. Nej! Det är så kul. Det är så jävla stel. Åh, fuck. Nej, vänta. Oj, jag filmar. Ja. Okej, kom. Nu är vi då hemma och stilla. Gud, är det här fokus? Det är inget fokus. Jag fattar ingenting. Oh, det är cool outfits. Nej, men just nu är det hemma och stilla mamma. Som ska ha ganska middag. Jag bestämmer det exakt. Hej! Men är det fokus? Ja då. Okej då. Nu är det fokus. Shit, helvete. Jag är blek jämfört med dig. Men jag har solat. Nej. Jo. Fan, fitta. Gud, alls blek. Nu ska jag och Ines vlogga här. Jag har typ bokstavligen fastat idag för den här måltiden. Jag också. Jag har inte ätit någonting idag. Jag fan inte ätit någonting. Jag har ätit riskakor. Jag har inte ätit någonting. Okej, så här ser det ut från början. Här är våra lilla glas. Vi har inte hällt upp någonting än. Ja, så här ser, vad heter det? Vad heter det? Middagsbordet än. Ut. Hallå? Då håller vi på att laga lite mat här. Ines håller på att äter. Och de håller på att dricka. Ja, om du litar lite. Alexa, kom hit du med. Alltså vad fina vi är, tjejer, hörni. Fan, kan du öppna den så här? Alltså hon är fan.
Vi bara kör. Alla fucking blonda! 1, 2, 3 Nu ska vi äta middag. Ja. Ja, här är jag. Skål. Jag får den här sleven. Fy fan, jag stänger av det här. Ja, men jag köper ju fortfarande lite rött. Oj, men det är nice. Här har vi lite mat. Det är så kul det är. Ja, nu kanske jag ska sluta film. Nu. Ja, ah? Vi tar alla från min nypa salt. Men vi känner min nypa salt. Ja, bli lite irriterad eller sur. Men vi kollar det här gittet här. Och här. Jo, kom igen då. Eller kom igen. Vadå? Jag gillar också den här nödvändigt. Jag tog ju med kroatis. Jag tog ju potatis med kroatis. Ina. Det här är jättesuddigt. Är du taggad? Taggad. Är du taggad? Taggad. Wow. Kolla vad mycket fritt. Oj, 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 oj. Nej men. Ska vi poppa den här så länge? Tjejer! We can take. Ska vi poppa den? Hörrni, om 8 minuter kommer Uben. 8 minuter kommer Uben. Sen är det fucking gädda. Vem fan är som vi? Vem fan är som vi? Nu ska vi till Alva. Wow! Amanda Caroline. Nu ska vi göra en timelap. Jag bara låtsas som att det är inget. Så bara gå. Så låtsas man att man gör det. Hej! Okej, nu har inte jag någon aning hur vi ser ut. Hur ser vi ut? Man kan inte vända kameran, ser vi okay. Fast ni är lite underifrån. Men nu kan vi fråga oss. Ja, nu ska vi hem till Alva. Hälften av tjejerna redan åkt. 2055. Ja. Och vi ska dit och fira 00 alltså, Oh, vänta, det är 10, 11, 12. 3 timmar är det fucking 2019. God morgon, god morgon. Nice to see you, Karo. Kan man filma sånt här? Nyår börjar nu. Vad cringe vi är. Hallå, säg hej till Inas vlogg. Åh, vänta, jag kan inte gå till hamn. Säg hej till Inas. Slabbe, säg. Kom, kolla så här. Kolla din vlogg nu. Kolla. Nu. På Inas vlogg. Oh my god, Ina!
Tja vlogg. Ta med er från stunden. Ina Jan. Kan du bara filma mig eller? Tja. Nej, nej, nej. Ja men jag vill bara inte. Nej, svett. Vad heter du? Du har varit med tidigare. Jag heter Rasmus. Det är ofokus fan. Yes. Klockan är 5:09. 02:49. Jag har precis kommit hem från Alva. Det har i alla fall varit ett hur bra nyår som helst och jag är så glad för 2018 och jag hoppas att 2019 kommer bli lika bra. Nu håller mitt batteri på att dö. Jag vill bara säga att tack för att ni har kollat på den här videon. Jag hoppas jag får ihop alltså en bra video utav det. Roligt att kolla på. Så ses vi nästa. Ha det så bra. Puss, puss, puss. Glöm inte att följa mig på min Instagram. Ina.jared. Puss, puss, puss. Och glöm inte att prenumerera allt sånt där. Likea och bla, bla, bla. Love you all. Puss, puss, puss. Gott nytt år.